Men det är ju många som undrar här, Henrik, med Frölunda och så vidare. Finns det möjlighet att få se det i kassen där, eller vad säger du själv? Ja, möjligheten finns, absolut. Men det är egentligen ingenting som har förändrats här. Vi håller kontakten och vi... Ja, har vi pratat hela hösten egentligen. Jag pratar mest med brorsan, men även med ledningen i Frölunda också. Försöker... Ja, ja. Det känns som båda sidor har en stor förståelse om var vi är någonstans. Både som för dem, i deras fall då... Timingen måste vara rätt. Ja, det är klart. Okej. Okay. Men alltså, vad säger Rangers? Rangers, vi får ju inte prata med varandra just nu. Under lockout så har du inte... Nej, det är bara att stänga av telefonen när det kommer till att prata med klubben faktiskt. Jaha, men sen är det, om det blir dags att spela, då måste de ändå vara ringer. Nu ska du vara här om 3 dagar. Det är lite så det funkar. Ja, okay. Och det är ju det som är det svåra för alla spelare just nu som spelar där borta, att... Drar igång så på 2 veckor så då kör vi. Okej. Okay. Men det är ju ingen som vet om det är om ett par månader eller om det är om 3 veckor. Nej, så det gäller ju att hålla igång. Jag tränar ju, men just att få den här riktiga matchträning och tempot är ju svårt. Men alltså det räcker ju att du står en match. Då säljer slut alla säsongsbiljetterna. Ja, och sen kan du åka över till NHL. Men du Henrik, vad gör du nu? Vad gör du om dagarna här i Göteborg för att fördriva dem förutom att vara pappa? Ja, jag får ju tiden att gå. Jag tränar ju nästan varje dag på is. Kör med Louis Eriksson, han är också i stan. Just det. Så, och så tvättar du håret efter träning. Tvättar håret en timme efter varje träning. Och sen har lite möten här och där. Och framförallt försöker hinna träffa vänner. Ja, det är klart. Och familj. Och det var huvudsyftet med resan. Mm. Vilken skådespelare du är alltså. Ja. Fy vad bra de är. Den är ju sjukt bra, de här senaste som har kommit här med i New York där. Ja, nej, men jag måste säga det. Det var kul att Head & Shoulders valde att lita på mig och Alex lite där. När vi bestämde för att köra race, då ville vi göra något roligt. Ja. Och inte för seriöst, utan bjuda lite på oss själva och på... Men det och ta det till en annan nivå. Ja, visst, men det är ju som en snackis alltså. Ja, var du skådespelar? Ja, nej, men är du så här på riktigt? Vi hade ju egentligen inget manus, utan mitt mål hela tiden var ju att få Alex att skratta. Då kände jag, nu fick jag liksom, så fick köra om det. Så man försökte göra det här lite oväntat och sen blev det vad det blev. Ja. Men det var ett skönt sätt att jobba på. Jag tycker det är väldigt kul med media, så var med och var lite kreativ och hitta på grejer. Du har nog en framtid i den här branschen, Henrik, skulle jag tro. Ja, vi får se. På något sätt. Men det ska vi inte tänka på nu. Ja, men den här stolen blir ju ledig sen, för jag håller på att dö av ålderdom. Ja, du kan ju kliva in. Radio är kul.